Hörrni, jag nämnde inledningsvis att de svenska skottlossningarna fortsätter. Idag var det nya skott i Malmö då en 23-åring besköts med 5 skott, varav ett träffade honom i ryggen, Linda. Mm. Det här inträffade ju vid 11-tiden igår kväll i Malmö. 56 skott ska ha ekat under den här kvällen. Och sen så är det 56? 5 till 6. Ja, ja, det är viss skillnad faktiskt. Viss skillnad. Och ett ska då ha träffat den här unge mannen. Ja. Han fördes till sjukhus där han fortfarande hålls nedsövd. Och han bevakas även av polis på plats. För man vet inte om de som har gjort det här kommer att vilja avsluta jobbet så att säga. Nej. Men man har ingen gripen. Och den här killen, han är känd av polisen sedan tidigare men inte för några större grejer. Så att, ja, det pågår fortfarande full jakt där. Det är ju så att nästan alla offer och alla förövare i de här skottlossningarna är kända sedan tidigare av polisen. Vi ska ha Paul Julin med oss nu, polisman i Malmö. Hör du oss? Yttrebefäl vid Malmöpolisen, jag hör dig utmärkt. Ja, kommentarer efter det som har hänt i Malmö idag. Det kom ju nya skott dessutom sen, hörde vi. Ja, de nya skotten har nog inte jag hört om, utan jag tjänstgjorde i natt i samband med den här skjutningen som inträffade ute på Stensjögatan. Mm. Och vi fick ju larm om omfattande skottlossning och hittade ganska snabbt en person som var skadad, en man som var 23 år gammal. Och han fördes med ambulans till sjukhus, precis som ni sa, och har opererats och finns fortfarande kvar på sjukhuset. Och har inte kunnat höras än, eller? Nej, det stämmer. Det stämmer. Har ni fått någonting att gå efter? Någonting att gå på? Ja, det fanns ju en rad vittnen på platsen. Det här skedde ju mitt inne på en gård utanför ett bostadshus och vi hörde många vittnen i natt som har lämnat sin information och den antar jag att man har sammanställt här nu under dagen. Mm. Och så får vi se vart det leder. Mm. Stanna kvar, Paul. Vi ska prata mer om det här och vidga perspektivet en smula. Jag vill gärna att du kommer tillbaka. Johan Linander, centerpartist, vice ordförande i justitieutskottet. Och Meysam Abdullah, du är ordförande i en förening som heter Officina. Offensia. Offensia. Ja. Det måste du nästan förklara vad det är. Jo, det är en förening som vi startade som... ja, vi har tänkt att vi vill ju finnas där för ungdomar och... samtidigt så vill vi inte att ungdomar ska tvingas till att ingå i en förening för att få hjälp. Utan det här är mer en öppen förening så att du behöver inte vara medlem för att kunna exempelvis delta i aktiviteter. En sorts frishuset fast i mindre skala. Precis. Kunna beskriva det så. Ja. Johan, en fast och bestämd politikerreaktion på det som sker i landet. Hur ser den ut? Ja, det är såklart helt oacceptabelt att människor går omkring och skjuter andra människor. Oavsett om det är som du säger att man är känd av polisen sedan tidigare så kan vi aldrig acceptera att man beter sig på det sättet. Och det är ju jätteviktigt nu att polisen får in vittnesmål, spår så att man kan gripa dem. Jag förmodar att du ställer frågan, vad kan jag göra som inflytelserik politiker sittandes i justitieutskottet och vad kommer du fram till då? Ja, alltså, politiker säger ju ofta att vi behöver högre straff och det har vi hört från Göteborg nu också. Vi måste skärpa vapenlagarna. Det har vi gjort i några omgångar de senaste åren. Vi har haft en vapenamnesti nu tidigare i vår där många vapen och ammunition har kommit in. Jag tror man måste jobba på ett lite annat sätt. Det som vi har som heter sociala insatsgrupper, det är den vägen jag tror är den allra bästa. Och det går nog ganska väl i hand med det som ni jobbar med på Offensiva. Meysam, varför skjuter ungarna och ungdomarna på varandra i den här utsträckningen som vi aldrig har sett tidigare? Jag tror att det finns många anledningar. Och jag tror inte att hårdare straff är någon lösning, utan det har testats. Och om du till exempel har problem med missbruk så finns det liksom hjälp att få. Mm. Det finns olika sorters behandlingshem. Och men är det något särskilt som har tillförts i förorterna under senare år som triggar det här och som utlöser det här på det sätt vi nu ser? Tillgängligheten av vapen har blivit mycket lättare nu. Det är mycket lättare att köpa vapen. Det som också slår en är ju den här hänsynslösheten och att man är totalt obekymrad över konsekvenserna. Tycks det. Vad säger ni om det? Ja, för många yngre tyvärr så kan det här vara en väg in för att visa sig i respekt och komma in i de här gängen. Alltså, man måste ta på sig uppdrag för att få en plats i de kriminella gäng där man har någon slags konstig önskan att få vara med. Mm. Och det är såklart det är farligt. Man ger sig själv en kriminell identitet
Och vi måste hitta och nå de här ungdomarna betydligt tidigare. Mm. För har de väl kommit så långt in i kriminalitet så är det oerhört svårt, det vet vi, att få dem lämna den verksamheten. Paul, du är med oss. Ni hade ju ett elände med det här i Malmö under lång tid och fick bukt med det. Kan du berätta om Operation Alfred som det hette och det jobbet? Ja, precis. Det ligger ju snart 2 år tillbaka i tiden. Mm. Och då var ju skjutningar i Malmö, det var ju närmast vardagsmat. Det kunde vara en skjutning varje pass nästan, och med många skadade och mycket vapen i omlopp. Och det här fick ju till följd att vi fick hjälp från hela landet i en satsning som då kallades Alfred, Operation Alfred, som handlade bland annat om att med mycket polispersonal reda upp situationen i Malmö. Mm. Och det är ju det som har skett under 2012. Vi har ju varit nästan dubbelt så mycket polispersonal som vi är i normala fall, och det ger ju naturligtvis stora möjligheter att jaga på tips, följa upp tips och arbeta riktigt proaktivt. Ni punktmarkerade i princip vissa områden, trakasserade de kriminella om man så vill. Ja, jag skulle inte använda det uttrycket kanske, men man har som kriminell i Malmö absolut känt av en väldigt hög polisnärvaro, och man har inte fått vara i fred många stunder. Mm. Och det här har lugnat ner det. Det har varit ganska lugnt under senare tid. Ja, utan tvekan, den här skjutningen jag har i natt, det är ju den första skjutningen jag hanterar på 1,5 år. Och som jag sa då tidigare, att man kunde ha en skjutning varje pass som det såg ut för 2,5 år sedan tillbaka. Mm. Johan, är det här någonting att rekommendera politiskt rent av? Massiva polisinsatser, möjligen av engångskaraktär, men ordentligt och rejält? Ja, det är ju det som vi såg i Malmö, att det verkligen har fungerat. Det är så man har jobbat i Danmark tidigare, i Köpenhamn, i sin riktiga kamp mot de här gängen. Man måste få in tillräckligt många av de ledande i gängen för att knäcka dem. Det är lite samma sätt som man har jobbat i Södertälje. Får man bara in tillräckligt många så att man kan få de här gängen att splittras, då kan man komma någon vart. Mm. Lite punktinsatser här och där riskerar visserligen att vissa tas, men de platserna fylls ganska snabbt i gängen igen. Mm. Så det behövs rejäla insatser, och det är kanske det som behövs i Göteborg nu. Mm. Det är kanske det som behövs. Du är inte beredd att säga att det är det som behövs. Det är inte riksdagen eller justitieutskottet som fattar beslut om det, utan det är polisen själva som bestämmer sig för att flytta insatser. Men som någon slags politisk rekommendation skulle jag gärna kunna vilja säga det då. Aida, finns det någonting att berätta om? Om debatten kring gängkriminalitet? Jag har faktiskt också en fråga till er. Tidigare idag så hörde jag att professor Ove Särnhede, som tidigare diskuterat med ämnena i angående Husby, han föreläste idag för ett gäng lärare och rektorer i Göteborg om just det här med koppling till Göteborg. Då. Han menar att vi alltid i de här sammanhangen glömmer bort klassperspektivet, och han pratar om vilka olika förutsättningar ungdomar har i olika delar av olika stadsdelar, då, inte minst i Göteborg men också andra storstäder. Ligger inte ganska mycket i det också när man pratar om just orsakssamband? Många pratar om vad man gör när det väl har gått så långt som det har gjort idag, men vad kan man göra innan? Du kanske? Jag kanske kan. Ja, kör du. Det som vi måste göra är ju att vi måste göra det mycket svårare för gängen att rekrytera medlemmar. Och när det gäller klass då? Jo, att många ungdomar som bor i de här förorterna, de har inte samma förutsättningar som andra människor. Om du till exempel en fredagkväll känner dig rastlös, du kan inte säga då till dina vänner att kom, vi går på en bio, för det kan vara så att du har inte råd, eller dina föräldrar har inte råd att ge dig pengar till att gå på bio. Och då väljer du alltså... Har du själv den här bakgrunden? Nej, inte själv, men jag har haft det runt omkring mig. Ja, lite trasslig bakgrund så att säga. Vad skulle behövas för att de här ungdomarna faktiskt lägger av med det här? Det väljer ett annat alternativ, för det är ju ett val ändå en del gör. Det som skulle behövas är att många pratar om det här med förebilder. Det behövs inte nya förebilder, utan de som redan bor i områdena, de som kallar det äldre personerna, som många ser upp till. Få de personerna liksom, ta tag i dem tidigt och få dem att göra någonting bra, så att de blir en bra förebild. Det är vad jag hade behövt. Jag tror att det var många ungdomar behöver i dagsläget. Mm. Jag vill bara fråga, Paul, ska de ta efter er metod, tycker du, göteborgarna? Ja, jag tycker framförallt det ligger mycket i det vi talar om här nu, att om man inte behöver begå brott, om vi säger så finns ju ingen anledning att ha vapen heller. Och i samband med den här polisinsatsen i Malmö
så har man gjort väldigt mycket annat, insatser ute i de här socialt belastade områdena. Mm. Ett program för att gängmedlemmar ska kunna hoppa av med mer. Och det är ju de åtgärderna som är väldigt, väldigt viktiga. Sen krävs det naturligtvis polisiära insatser också. Och vilken väg Göteborg behöver gå här, det har jag väldigt svårt att ha en uppfattning om. Men erfarenheterna från Malmö är väldigt goda. Mm. Tack ska du ha, Paul. Alla får sätta klutarna till, såväl politiker som frivilliga arbetare som poliser.